Hej på er! Äntligen dags för lite fiske igen. Jag är i en helt ny sjö idag. Och tänkte jag ska testa en ny kallvattenmetod som jag inte har testat innan. Eller jag har testat den, men inte med någon framgång. Jag har ju bemästrat neddfisket, men dropshotfisket har legat på hyllan väldigt länge. Jag ska se om jag lyckas dra någonting på det idag. Se om man kan lära sig det kanske. Jag har stannat precis vid ett betesstim här. Och det ser ut att stå lite abborre under. Jag ber om ursäkt för kameravinkeln idag. Jag glömde fästet till fören på båten. Men vi testar att kasta ut ett dropshot. Se om det är något som är suget här. Står på 8 meter och fiskar. Hoppas även ljudet fungerar någorlunda bra idag. Vet ni vad? Vi går tillbaka till den gamla hedliga nedden istället. För tillfället i alla fall. Det känns fel att börja med en teknik som man inte är duktig på. Nej, det första stället gav inget, så vi ska åka ut mot en grundtopp som är i mitten av sjön ungefär. Se om det är någonting där. Jag har markerat ut några spots i går kväll som jag tror kan vara heta. En grundtopp och några undervattensåsar. Sen har jag ett ganska stort område med ett djup på 4-7 meter som jag tänkte leta lite abborre på sen. Tänkte jag lägga mig här och ta en kopp kaffe med er medan båten tar mig till spotten. Som sagt, det är 6 veckor sedan jag var ute och fiskade senast. Jag känner mig lite ringrostig faktiskt. Jag känner att jag behöver få koll på teknikerna. Man glömmer fort. Men någonting litet ska vi nog kunna pilla upp. Jag tror att den här grundtoppen som är på väg till nu. Det är den enda grundtoppen i hela sjön, så jag har svårt att tro att den inte håller fisk. Jag har satt något litet i alla fall. Okej, dropshot. Levererar första borren för dagen. Jag kan säga att den satt långt djupt in, den lilla borren. Men det är i alla fall en abborre. Så stor var den. 15 centimeter. Titta så gullig. Ja, lyckades lura upp en liten fjärt i alla fall. Se om man kan lura upp någonting mer. Där ja! Stenhårt hugg. Dropshot levererar. Se vad det är för något. Det är en gädda. Det är en gädda. Stod bara och väntade på att få attackera. Så ja. Klipp inte mitt dropshot-tackel nu. Stenhårt hugg. En arg höstgädda kan man ju säga. Släpp min dropshot-krok nu. Synd att klaga när det hugger. Ska bli lite större bara. Ja, jag har hittat ett gäng vad jag tror är gösar nu. Som jag försökt kasta på. Problemet är bara att de står 1 meter under ytan och här är 10 meter djupt. Jag har satt på en jerk här nu och ser om de kan hugga på det. Lite suspending. Det är ju inte lätt att fiska på någonting som står så fruktansvärt högt upp. Där satt den. Tror vi har en gös på kroken.
Jag är på jerkbait. Det är en gös, en fin gös. Det är en fin gös. Så där ja. Äntligen lossnade lite grann. De står så jäkla högt. Här är 12 meter djupt och denna gösen stod 2 meter under ytan. Oj, allt mitt kaffe åkte i golvet. Här har vi den. 2,5 kilo kanske. Högg på en nyshine. Simmar iväg så fint så. Nu har vi hittat en till gös här. Se om den också är sugen på jerk. Där satt den. En till gös. Lite större än den förra. Lite, den är ganska mycket större än den förra faktiskt. Ja då, riktigt fin. Åh, hej. Tjoho! Görs på jerkbait. Härligt. Se hur lång den är för skojs skull bara. Den är 74. Quick release. Riktigt bra. Hängde efter men vill inte ha något. Nej, nu åker vi hem. Nu är det slut på fisket för idag. Tack för att du tittade. Hoppas vi syns i nästa video. Glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Ha det bra så länge. Hej!